Hej! Idag ska jag baka kanelbullar. Eller kanelbullar och kardemummabullar. Igår var det kanelbullens dag. Men jag hade inte tid att baka då, så det får bli idag. Jag har faktiskt jobbat på 2 kaféer. Och där har jag hjälpt till att baka bröd och bullar. Det ena var på Utö bageri i Stockholms skärgård. Och det andra Café Linné i Uppsala när jag studerade till lärare. På Café Linné i Uppsala gjorde de superstora bullar. Efter det har jag svårt att göra små bullar. Det blir som en hel måltid mina bullar. Börja med att sätta på mig ett förkläde. Och sen ska jag sätta upp håret så att det inte kommer hårstrån i degen. Jag har ingen riktig kockmössa. Så jag får sätta upp håret i en svans. Okej, då kör vi. Jag börjar med att ta fram min bakmaskin. Den här bakmaskinen är från 60-talet eller kanske 50-talet. Jag ropade in den på en auktion. En auktion, det är när man kan köpa saker begagnat. Och när jag skulle köpa den här, då sa de att kan jag få 20 kronor för den här bakmaskinen? Och jag bara sträckte upp handen och skrek 20 kronor! Och då sa de att det inte fanns någon sladd i. Men det låg en sladd i. Så jag har faktiskt köpt den här bakmaskinen för 20 kronor. Och jag har bakat massor i den. Det är en gammal Electrolux. Den här blandaren är till och med gjord av trä. Jag brukar använda det här receptet. Grundrecept för vetebröd. Då ska man ha 50 gram jäst, 100 till 150 gram margarin eller smör, 5 deciliter mjölk, en halv tesked salt, 1 deciliter socker, 1 till 2 teskedar stött kardemumma. När man stöter kardemumma, då använder man en mortel och sen gör man så här. Då stöter man kardemumma. 1 liter och 4 deciliter vetemjöl. Jag börjar med att smälta smöret. Jag skär upp smöret. Det här blir perfekt. Det är 170 gram smör. Nu stoppar jag smöret i kastrullen. Och nu får det smälta. Så där, nu har smöret smält. Nu ska jag hälla i 5 deciliter mjölk. Jag brukar hälla i socker och salt i mjölken och i smöret. 1 deciliter socker. En halv tesked salt. Och sen rör jag om. Det här är kardemumma. Det luktar otroligt gott. Bara för att få lite mer smak på bullarna så häller jag i kardemumma i degspadet som det heter. Degspad. Rör om. Jästsvamparna dör om det blir varmare än 37 grader. Så därför ska det vara fingervarmt. Men jag brukar ha lite varmare eftersom den här är ganska kall. Så den tar bort mycket värme. Jag har köpt jäst för söta degar. Nu ska jag smula sönder jästen och lägga den i botten på den här bakmaskinen. Jag smular sönder jästen. Nu ska jag känna om degspadet är lite varmare än fingervarmt. Det är det. Jag tar lite degspad och häller i, men bara lite. Så,
Och sen sätter jag igång den här maskinen och den låter jättemycket. Sådär, nu har nästan all jäst löst upp sig i degspadet. Nu ska jag hälla i lite mera degspad och så varvar jag med mjöl. För mjölet är också ganska kallt. Det är ju i alla fall runt 20 grader. Vi har 20 grader inne. Så mjölet är 20 grader. Den här kanske var 15 grader. Och därför så gör jag lite varmare degspad. För då jäser degen bättre. Så nu kör jag i ungefär 3-4 minuter, bara så här. Nu har degen släppt ifrån kanterna så det finns ingen deg kvar på kanterna. Då börjar degen bli klar. Och sen så låta degen vila i ungefär 40 minuter. Nu ligger degen i bunken och degen är fingervarm. Då jäser den bra. Jag lägger över en handduk. När degar jäser ska man inte öppna dörrar och fönster så det blir drag. Det är inte bra för jäsningen. Det här ska jag ha i kanelbullarna. Jag ska ha socker. Jag har lagt fram smör i skivor så att det ska bli mjukt. Så att det ska bli lättare att bre. Jag kommer ha vaniljsocker, kanel, kardemumma. Nu väntar jag bara på att degen ska bli klar. Så här stor har degen blivit. Jättefin. Jag häller ut degen. Nu ska jag arbeta degen en liten stund. Jag delar degen i 2 delar och så kavlar jag ut en deg i taget. Nu kavlar jag degen. Jag har en bra kavel gjord av marmor. Jag har på lite mjöl. Vänder på degen. Har på lite mjöl till. Och så kavlar jag en fyrkant. Sådär. Nu har det blivit en fyrkant utav degen. Då börjar jag med att bre på smör. Det är bra om smöret är lite mjukt. Nu är det nästan lite hårt. Jag brer ut smör i kanterna. Så att det blir smör på hela degen. Sådär. En av de här ska bli med kardemumma. Och en ska bli med kanel. Och jag börjar med den med kanel. Då strör jag på ganska mycket kanel. Då tar jag en sil. Häller i vaniljsocker. Och så strör jag det över degen. Och för att göra det extra gott så har jag även på lite socker. Det där ser väl bra ut. Ganska många kalorier i det här. Men om man ska äta bullar så är det ju bra om de smakar gott. Nu ska jag vika degen dubbel. Jag tar tag här i kanten och så lyfter jag. Och nu ska jag skära degen. Då skär jag så här. Sådär, nu har jag skurit hela degen. Nu ska jag snurra bullar. Man tar en sån här. Och sen drar man ut den. Och så snurrar man åt motsatt håll.
Så att de blir riktigt snurriga. Och sen snurrar jag dem runt fingrarna. Voilà. En bulle. Jag visar en gång till. Drar isär. Snurrar. Och snurrar runt fingrarna. Så där. Då är kanelbullarna klara. Då ska jag bara lägga dem på en plåt. Vackert va? Nu ska de här jäsa i 20 minuter till. Det här är den andra degen. Men istället för kanel så har jag kardemumma på den. Men jag har smör, kardemumma och vaniljsocker och socker även på den här. Nu har jag vikt även den här degen dubbel. Och nu ska jag börja skära upp den. Jag gör likadant som på förra degen. Så där. Nu ska jag snurra bullar igen. Nu är de färdigsnurrade och ska läggas på en plåt för att jäsa. Medan bullarna jäser så städar jag upp i köket. Det behövs. Eller vad tycker ni? Så där. Tänk om det kunde gå så snabbt i verkligheten. Bara så vore allting fint. Nu börjar bullarna bli färdigjästa. Då ska jag ha en äggblandning på dem och strösocker innan jag stoppar in dem i ugnen. Jag har satt ugnen på 200 grader. Så nu ska jag vispa ägg. Tar ägget, knäcker det. Och så vispar jag. Och så har jag faktiskt i lite vatten. Annars är det så trögflytande. Nu blir det lite mer lättflytande. Och så penslar jag bullarna. Så att de blir glansiga. Alla bullar är penslade med ägg. Nu ska jag ha pärlsocker på. Det känns som den här är trasig. Löser det på annat sätt. Och så ska man ha pärlsocker på. Man strör pärlsocker på bullarna. Pärlsockret fastnar eftersom man har ägg på. Ah! Hjälp! Kniven attackerar mina bullar. Nu ska de bara in i ugnen. Nu har bullarna varit inne ungefär 15 minuter på 200 grader. Ser det inte helt jättesmaskigt ut. Man hör hur det fräser här inne utav smöret som nästan kokar i bullarna. Nu ska jag ta ut dem. Här har vi kardemummabullarna. Och här har vi kanelbullarna. Så där, nu är bullarna klara. Det är ganska galet att den 4 oktober är kanelbullens dag. Vi har dagar för lite allt möjligt i Sverige. Jag vet faktiskt inte hur det är i övriga världen. Men nu är det dags att äta upp en bulle. Och det ska bli jättegott. De är supervarma. Men goda. Jag tycker att det är jättegott med ett glas kall mjölk till bullar. Testa gärna och gör de här hemma. Vi ses i nästa film. Hej då!